Brum, brum, brum. Men aj, du får inte köra på mig. Ja, men då får du väl flyga bort från vägen. Du är ju faktiskt en fågel. Jag är bara en liten fågelunge. Jag kan inte flyga än. Jag har inte lärt mig det. Nej, men då får väl din fågelmamma lära dig flyga då. Hon är för lat för det. Kan vi inte leka något annat nu? Men varför det, Sally? Det blir jättekul att leka. Ja, fast nu har vi lekt det här ganska länge och... Det börjar bli lite tråkigt. Okej, men vad ska vi göra istället då? Jag vet inte. Vill du se mitt nya penskrin? Ja! Kolla! Det är glitter lilla paljetter på. Visst är det fint? Wow! Ett sånt vill jag också ha! Ja, jag vet. Men vet du vad? Jag har en sak för dig. Va? Vadå? I det här penskrinet som du kan få om du vill? Ja, öppna! Visst! Titta, det är en liten necessär med läppglans i. Åh, vad fin! Får jag den? Ja, du kan få den av mig om du vill. Här, varsågod. Åh, tack så mycket, Niklas. Du är bäst. Varsågod. Det är verkligen jättefint. Men har du några fler saker till skolan? Nej, faktiskt inte. Ja, just det. Vi fick ju några böcker som vi får öppna. Så man kan väl öppna lite smyg. Jag menar, vi är ändå så uttråkade. Ja, du har rätt. Vi kanske kan öppna dem redan nu. Ja, men kom, då går vi och gör det då. Jag kommer. Och kolla, vilken fin bok. Ja. Och kolla på min bok då. Med rosa jättefina fjärilar på. Den ser verkligen somrig ut. Ja, och se på min då. Det ser ut som en sjöjungfruvena. Åh, jag älskar sjöjungfrus. De är så fina. Ja, jag håller med. Men vad väntar vi på? Ska vi inte öppna dem? Jo, visst. Vi kan börja öppna din. Thank you.
jag är verkligen så nöjd med mina fina saker. Ja, jag med. Men få se vad du fick för saker då. Ja, visst. Först fick jag den här jättesöta pennan, sjöjungfrufjäll på, och sen fick jag den här sjöjungfrustämpeln. Åh, vilken fin, men ska du inte testa den? Jo, visst. Men först ska jag skriva mitt namn som jag vet att det är min bok. Jag heter Sally. Och här kan jag testa sjöjungfrustämpeln. Det blir ju sjöjungfrur. Åh, ja, det var en jättefin stämpel. Jag är så nöjd med mina saker. Vad fick du för något? Jag fick massa fjärilsaker. Jag ska testa den här fjärilspennan och se om den funkar. Och jag heter Niklas. Och här kanske jag kan klistra fast några fjärilsklistermärken. Vilket ska jag välja? Den här fjärilen är fint, den måste jag ha. Kolla vad fint! Åh, nu längtar jag nästan till skolan börjar. Så jag kan börja använda de här jättefina sakerna. Åh, ja, jag håller med. Fast jag inte gillar skolan så mycket.